Okej, välkomna till kursens sista föreläsning. Vi ska börja med att avsluta den Laplace-beräkning vi hade börjat strax innan slutet på förra föreläsningen. Sen ska vi titta lite grann på potensserier och komplexa tal och sen om vi har tid så hinner vi kolla på några tentauppgifter också som man kan också titta mer på övningen sen. Så att jag är alltså på Jamboard 8.1, samma som var i tisdags och halvvägs in som jag fortsätter med det vi inte hann klart så att det blir kompletterat där. Det verkar som att min internetanslutning är lite hackig. Jag hoppas att ni hör mig och ser mig som det ska. Ni får väl höra av er annars om det är något problem. Så, den här första bilden var ungefär där vi slutade förra gången. Jag hade sammanfattat att ovanför det röda strecket till höger så är lite grann av exempel på hur det kan se ut i en mattatabell. Att man tar Laplace-transformen av ett uttryck som involverar t och man får ett annat uttryck som involverar s. Till exempel uttrycket sinus t och så får man uttrycket 1 genom s kvadrat plus 1. Och som ett tänkt att transformera syntaxträd så är det väl okej. Okay. Alltså vi har ett syntaxträd här med en fri variabel t. Och om vi har bestämt i förväg för ett visst kapitel i en mattebok eller så att det är det vi menar. Så kan man ju tänka sig att man sedan har då uttryck i variabeln s på högerledet. Men jag tycker det kliar lite grann i fingrarna att justera det här. Eftersom jag tycker att det finns obundna variabler. T är inte bundet någonstans och S är inte bundet någonstans. Så att om man tittar efter vad L egentligen gör underliggande så tar den en vektor i ett funktionsrum till en annan vektor i ett annat funktionsrum. Och den vektorn som den tar som första argument är till exempel sinus. Sinus utan argument här är alltså funktionen från R till R. Och L av sinus är ett värde i det här vektorrummet som är en funktion som man kan skriva från s till 1 genom s kvadrat plus 1. På motsvarande sätt så kan vi transformera cosinus och det blir en funktion från s till s genom s kvadrat plus 1. Och vi hade då plockat en uppgift från ja, en uppgift som var nästan kopierad från boken, men inte riktigt, vilket gör att det blir lite fuligare lösningar. Och det här hade vi börjat med beräkningen. Jag vill bara repetera då att idén är att man tar en ekvation som innehåller derivator och man vill lösa den utan att behöva hålla på att integrera. Så då har man en gång för alla gjort integrationen i den här Laplace-operatorn. Och man har också, för att försöka komma ihåg då, att det finns en sån här regel. De säger att Laplace av en deriverad funktion i en punkt s är minus f av 0 plus s gånger Laplace av f utan derivatan. Så vi kan alltså med hjälp av Laplace-transformen trolla bort det här primet eller transformera derivatan här till någonting som är ett rent algebraiskt uttryck. Det blir ett polynom i s. Om vi nu applicerar Laplace på vänsterledet och på högerledet så kan vi använda linjäritet och så vidare och vi kommer fram till i några steg att Laplace-transformen av f multiplicerat med en polynom ska vara lika med också ett rationellt uttryck här som är transformen av högerledet. Och det betyder att vi kan lösa ut LFS genom att bara dividera med det här polynomet. Och så får vi ett uttryck. Och nu kommer man ju då förstås till kruxet att det här är inte någonting som finns med i en tabell över Laplace-transformer. Så det är inte så uppenbart hur man ska bete sig för att transformera tillbaka från Laplace-värden till funktionsvärden f. Det är den som vi vill ha egentligen. Så då gäller det att använda det som brukar kallas för partialbråksuppdelning. Och jag kommer göra det i två steg.
Så jag har rensat bort det mesta här, men det första som vi hade kommit fram till, eller det sista vi hade kommit fram till, var den här till vänster. Alltså LFS är 6 gånger S genom och så produkt av 2 stycken andra grads polynom. Och det man kan notera är att om man ansätter, vi har en allmän liten regel här som vi kan skriva upp i blått kanske, att om vi har 1 genom p gånger q så vill vi skriva det på formen, eller vi kan skriva det på formen a genom p plus b genom q. Och ett enkelt specialfall som jag inte härleder här, det är att om vi har a lika med 1 och b lika med minus 1, så kanske ni kan notera att om vi förlänger det här bråket med q och det här med p, så får vi ap plus bq, eller b, ap plus bq, just det, precis. Så att i det här specifika fallet, om vi har polynomet p lika med s kvadrat plus 1 och q lika med s kvadrat plus 4 så s plus 1, de är väldigt lika de två polynomen. Det enda som skiljer är den här termen 4s. Så att om vi skulle skriva, ja, i alla fall om vi räknar ut det här bråket med den här enkla förkortningen, så kommer vi komma fram till att vi kommer att få, den hela den här parentesen kommer att bli 4s genom s kvadrat plus 1 gånger s kvadrat plus 4s plus 1. Och just den här ledningen behöver vi inte ta med här, för vi vill komma till nästa steg. Men 4s är inte riktigt 6s som vi vill ha. Och därför multiplicerar jag det med 3 halva. Men subtraktionen här är då s kvadrat plus 4s plus 1 minus s kvadrat plus 1, vilket blir, hela den här biten blir 4s. Jag kan skriva det som en liten, den här övre delen av det blir på något sätt 4s. Och den 4s:en transformerar jag med hjälp av 3 halva för att få 6s. Okej, så det är ena steget i transformationen. Och varför gjorde jag det steget först? Jo, för att jag är hjälpt av att jag redan vet att jag har faktoriserat det här stora polynomet. Jag behöver inte ha ett fjärdegradspolynom som jag hittar rötterna till. Det är ena skälet. Och det andra är att det här är någonting jag redan vet hur jag ska transformera. Om vi tittar tillbaka en, två slides, så ser vi att det är faktiskt transformen av sinus. Så att jag kan notera att Laplace-transformen av sinus i punkten S är precis det här första deluttrycket. Så jag är liksom nästan hemma. Jag vet att Laplace-transformen av S är en summa, eller en linjär kombination av Laplace-transformen av sinus och ja, någonting lite fulare. Så att jag kan på något sätt känna mig trygg med att den här biten är avklarad och jag måste bara hantera den här andra biten. Den andra biten, ja, då behöver vi hitta rötterna där. Vad är de två rötterna till den här, alltså vilka två, vi vill faktorisera det här polynomet. Och vi faktoriserar det om vi vet rot S1 och rot S2. Och man kan göra på olika sätt, men den vanliga kvadratkompletteringen till exempel är ett sätt. Så att om S är lika med S1 eller S2 så kommer det här uttrycket bli noll, det vill säga vi kan skriva det som en faktorisering av S. Jag kan skriva in det här. Det här är lika med S minus S1 gånger S minus S2. Så då kan vi se, hur kan jag göra om det till två stycken enklare bråk? Så då har jag bara fokuserat på den här lilla biten, den här biten av bråket. Jag har kommit fram till att jag vill skriva det som a genom s minus s1 plus b genom s minus s2. Och jag behöll den här 3 halva också. Om ni kommer ihåg på förra bilden så hade jag en 3 halva framför
som jag skulle ta hand om så småningom. Okej, så 3 halva det här vill jag vara lika med något a genom s minus s1 plus något b genom s minus s2. Och den allmänna tekniken är att först multiplicera upp med alla de här faktorerna så att vi får en polynomekvation, vilket blir den här. Jag har alltså multiplicerat med andragradsekvationen. Och då, eftersom s minus s1 är en faktor, så får vi bara kvar s minus s2 i den ena termen. Och vi får kvar s minus s2 divideras bort och vi får kvar s minus s1 i den andra termen. Jag passar på att multiplicera med 2 också samtidigt. Så från den här ekvationen så får vi att 3, den här trean, är lika med 2, den tvåan, gånger a, gånger s minus 2, plus den här tvåan igen, som var här nere, gånger b, gånger s minus 1, s minus s1. Så det kan vara ett tips ibland att inte skriva in värdena på s2 och s1 ifall de är rotuttryck eller komplicerade uttryck. Det kan vara lättare att räkna algebraiskt ett tag och sen sätta in värdena när de verkligen behövs. Vi kommer att se några exempel på det. Så nu har jag i alla fall en polynomekvation. Det är skäligen enkla polynom också. Jag har alltså här har vi ett polynom av första graden i S och ett annat polynom av första grad i S. Och det enda vi inte vet är vilken faktor A och B vi ska ha. Så att det är tydligt då att vi har två ekvationer och två obekanta om vi kan identifiera hur många S vi har och hur många konstanttermer vi har. Och vi kan alltså välja att sätta in det på hur många sätt vi vill. Men ett sätt som alltid är enkla ekvationer i just partialvalsuppdelning är att välja S1 och S2 som våra två värden. Så att vi vet allmänt sett att två linjära funktioner bestäms unikt av värdet i två stycken olika punkter. Så vi väljer de två punkterna S1 och S2. Och valet är inte slumpmässigt, valet är gjort så att den ena termen S minus S2 blir 0 här. Och den andra termen, s minus s1, blir 0 här. Vi får faktiskt ett, trivialt kanske är fel ord, men ett enkelt ekvationssystem. Så vad har jag gjort? Jag har satt in s lika med s1, så att s1 här blev s1. Resten är samma sak, trean, 2a och s2, allt det är kvar. Och varför är det en förenkling? Och kom ihåg att vi vet vad s1 och s2 är. Vi har alltså dem, vi har redan löst, vi hittat nollställena. Och vi kan subtrahera dem. Vi ser att minus 2 minus minus 2 blir 0. Roten ur 3 minus minus roten ur 3 blir 2 roten ur 3. Så att totalt sett får vi en ekvation med en trea, en roten ur 3 och 4a. Så att vi kan dividera så får vi fram att a är lika med roten ur 3 genom 4. På motsvarande sätt en väldigt snarlik ekvation. Till exempel kan vi notera att här har vi S2 minus S1. Här hade vi S1 minus S2. Vi kan direkt känna igen att det blir minus samma tal. Alltså det är omvänt tecken på båda termerna. Så det är bara att det vi redan har räknat ut måste vara med ett minustecken framför. Allt det andra är oförändrat. 3, 2b och så vidare. Så det betyder att b är faktiskt lika med minus a, det vill säga minus roten ur 3/4. Okej, och det betyder att vi har hittills kommit fram till att Laplace-transformen av S, vi vet inte vad F är än, men Laplace-transformen av F i punkten S är 3 halva gånger Laplace-transformen av sinus, minus, och sen har jag brutit ut roten ur 3/4, så roten ur 3/4 gånger bara 1 genom S minus 1, så den här delen, och 1 genom S minus 2, S minus S2. Och minustecknet är ju för att B är minus a. Så jag har brutit ut a framför här. Och det här minustecknet glömde jag igår när jag förberedde det här, så att den är suddad och ditskriven. Det stod plus där förut. Det jag hade glömt var att på förra sliden, faktiskt två slide tillbaka, det är alltid viss, nej okej, en slide tillbaka, så hade jag inte kommit ihåg det här minustecknet.
Jag hade tagit med 3/2 men inte minustecknet. Och det upptäckte jag när jag kontrollerade uttrycket i sista steget. Bara så ni vet att det är fullt naturligt att göra fel, särskilt om man har de här ganska långa komplicerade beräkningarna. Så det är därför det här kontrollsteget i sista steget är viktigt. Okej, men vi har ett uttryck som är nästan klart för att inverstransformera. Så vi går ett steg längre. Nu har samlat ihop detta och sagt att vi kanske minns att Laplace-transformen som ger någonting uttryckt på den här formen, det är en exponential funktion. Och resten är linjär kombination. Alltså om jag har en konstant gånger eller en subtraktion så är det en homomorfi. Jag kan bara ha med fortfarande konstanten gånger och minustecknet. Och det enda som händer är att den här biten tar jag från en tabell och säger att det blir e upp till s1 gånger t. Och den här blir e upp till s2 gånger t. Det kan vara bra att tänka efter här också. Det här, det är liksom inte bara ett abstrakt uttryck, utan det har ju några värden också. Om man tänker på vad s1 är, om man ser här, så står det minus 2 plus roten ur 3. Roten ur 3 är ungefär 1,7. Så hela det här uttrycket s1 är ungefär minus 0,3. Kan vi skriva det här ungefär minus 0,3. Vilket betyder att den här första termen är en ganska långsamt avtagande exponentialfunktion. Alltså minus 0,3 t. När t är 3 så är den 1 genom e. När 3 är 9 så är den 1 genom e upp till 3 och så vidare. Den andra termen som jag subtraherar, då är det s2. Då är det alltså minus 2 minus roten ur 3, vilket ju blir då ungefär minus 3,7. Det vill säga en avsevärt snabbare avtagande exponential funktion. Så att den här delen av min lösning kommer att väldigt snabbt gå ner till noll. Om vi har någon slags skiss på den så ser väl den ut så där och den andra ser ut mera lite slätt. Så att det är den minus den. Ja, lite svårt att läsa kanske. Okej, okay, så hur som helst så måste vi nu övertyga oss om att det här faktiskt är en lösning. Det är ju inte uppenbart från att vi har kommit fram till det här uttrycket att kan det här verkligen vara en lösning till den här diff-ekvationen vi hade från början. Så då blir vi tvungna att kontrollera det och då behöver vi beräkna första derivatan och andra derivatan. Så om jag nu slänger bort den här biten. Så här är det så typiska ställen där man brukar göra fel, så att ni får gärna säga till i chatten om ni ser att jag verkar göra något misstag. Så jag vill då räkna ut f' av t här. Och då sinus derivata är cosinus, så jag får 3/2 cosinus av t. Sen när jag deriverar e upp till en faktor gånger t så kommer den inre derivatan faktorn att komma ut framför. Så jag kan faktiskt behålla roten ur 3/4 här. Och sen kan jag säga att det här blir s1 gånger. Och sen är jag lite lat och väljer att bara göra pil ner. Alltså e upp till är ju ett typiskt sånt här uttryck som är oförstörbart. Det stannar kvar hela tiden. Det enda som händer är att man får lite inre derivator som faktorer. Samma sak här, fast där är det s2 gånger den oförstörbara termen. Så från sinus har jag fått cosinus, från exp har jag fått exp har jag fått exp och jag har fått ut de här inre faktorerna s1 och s2. Här hade jag ingen faktor framför t, så därför blev det ingen extra faktor utan 3/2 stod kvar. Okej, inte helt förvirrande, så blir då andra derivatan också kommer att behövas. Och om sinus derivata var cos, så cosinus derivata är minus sin. Så då får vi minus 3/2 sinus t. Minus roten ur 3/4 gånger. Och som ni kanske kan gissa så kommer jag få ut en till faktor s1. Och jag återigen skriver inte ut den
termen separat, och det är bara att skriva S1 gånger och så ser jag pil ner här. Det är alltså S1 en gång och nu är det S1 två gånger. Och på samma sätt så blir det här S2 i kvadrat gånger, ja, samma uttryck. Okej, vi har tre stycken uttryck på en väldigt snarlik form. Alla har en trigonometrisk term som första del. Och sen har de två olika exponentialfunktioner med lite olika koefficienter framför. Och då är frågan, vad blir, hur kan vi kontrollera att den här vänsterledet är lika med högerledet? Så då har jag skrivit rent ungefär samma sak, så att jag har flyttat upp och färgmarkerat att den trigonometriska biten är här först. Sen har vi den första exponentialen och den andra exponentialen. Jag har kvar de här linjära faktorerna och de kommer inte spela så mycket roll. Och här har jag en informell notation som jag försökt använda för att resonera över detta. Ni kanske minns att skalärprodukten kallade vi dot när vi pratade om att multiplicera ett antal, alltså summa av produkter. Så om jag vill summera, det jag ska göra här är att jag ska ta den första termen gånger 1, den andra gånger 4 och den tredje gånger 1. Så jag har sagt här, okej, okay, multiplicera den första termen med 1, den andra med 4 och den tredje med 1. Om jag räknar ut vad jag får så ser jag att den 3 halva sinus gånger 1. Och så har jag också minus 3 halva sinus gånger 1. Så sinus försvinner, vilket är lovande eftersom högerledet bara har en cosinus här uppe. Det som är kvar, det är egentligen bara 4 gånger den här mittersta termen. Så 4 gånger 3 halva cosinus t, det vill säga 6 cosinus t. Och det är ju spännande, för nu har vi alltså uppfyllt hela högerledet redan. För att hela det här ekvationssystemet ska fungera så måste vi då alltså få att de här summeras till noll. Och varför summeras de till noll? Jo, nämligen den här kommer att multipliceras med 1, den här med 4 och den här med 1. Det jag skriver med den här korta notationen. Det betyder att eftersom vi har samma exponential hela tiden så bryter jag ut den e upp till s1 gånger t. Och konstaterar att vi har en sån term gånger 1. Vi har s1 sådana termer gånger 4. Och vi har s1 kvadrat sina termer gånger 1. Så jag får ett polynom i s1 gånger den här exponentialen. Men om ni minns vad s1 var, ja, jag kan sätta in s1 om jag vill, men jag kan också komma ihåg vad s1 var definierat som. S1 var definierat som en rot, som ett nollställe till polynomet, som är just detta. Så eftersom jag definierade det som ett nollställe så kommer det här att vara lika med noll. Vill man försäkra sig om det kan man ju sätta in det här och så räkna en stund. Men tro mig, det är noll. Vi har räknat ut att det ska vara noll. Så det är en faktor 0 gånger exponentialfunktionen är lika med 0 och precis samma sak händer här. Så fast jag har roten ur 3/4 och minustecken och allt möjligt så spelar inte det så mycket roll eftersom de bara kommer att multiplicera en stor nolla. Okej, så det jag nu har gjort kanske lite informellt med skiss och olika färger här är att kontrollera att den här första av mina tre ekvationer uppfylls. De uppfylls för alla t. Jag har två ekvationer kvar. Jag har startvärdena för f och f'. Och jag har förberett det här för att inte behöva ägna för mycket tid åt uppgiften. Och det vi har är att f av 0, ja, då är det sinus av 0, vilket blir 0. Och sen är det den här minus roten ur 3/4 gånger. Och exponentialfunktionen med t 0 blir alltid 1. Så 1 minus 1. Så den är 0. Vilket stämmer med vår ekvation här uppe. Det är en viss fördröjning här i min zoomlänk, men okej. Okay. Och så sista steget. Vad är f' i 0?
Ja, då är ju det F'-uttrycket jag använder mig av. Och då blir det cosinus. Så jag får 3 halva gånger 1. Cosinus 0 är ju 1. Och sen har jag S1 gånger 1 minus S2 gånger 1 i den här parentesen. Så S1 minus S2 har vi räknat ut förut. Det var det som var 2 roten ur 3. Och vi får alltså totalt sett då 3 halva minus roten ur 3 fjärdedelar gånger 2 roten ur 3. Vilket faktiskt precis lämpligt. En tvåa går bort mot en tvåa där nere, så blir 2. Och sen har vi roten ur 3 gånger roten ur 3, vilket blir 3. Så vi får 3 halva minus 3 halva, vilket är 0. Vilket var vårt startvillkor. Så sammanfattningsvis, genom en massa transformer och partialbråksuppdelning och allt möjligt, så har vi utgående från den här ekvationen med två randvillkor kommit fram till en funktion av t som för alla t uppfyller de tre ekvationerna. Det är på något sätt en exponentiellt avtagande funktion modulerad med en sinus. Okej, frågor på detta? Behöver man göra och sedan redovisa hela partialbloksuppdelningen eller kan man låta en dator göra den? Man kan låta en dator hjälpa till och kontrollera. Man behöver förklara de steg man gör så att det blir rätt. Men det är inte något egenändamål att skriva sida upp och sida ner med algebra. Men det behöver vara tydligt vilka steg man gör och hur man kommer fram till det. Men det var en bra fråga. Andra frågor? Okej, för att omväxla lite grann så kommer jag nu gå till Emacs och göra lite livekodning.